har lite ledsen för att följa den via smartphone eller iPhone och via dator, så kan ni gärna ta en promenad ner till serveringen medan vi har ett uppe direkt via den här adressen som finns där, så kan ni följa tävlingen samma sätt som vi gör här under i rakt ner, rakt fram och ut på Fastlandspartiet som djupar 90 grader. Det är inte så att det är bra fäste där heller, för att det är grus fastlandet så att det här kärlek är bra. Ner kommer kronor och så under toppet ska man ner och så kommer det att fånga tanken i sitt märkvärde. Men förhållande som kommer så vet jag att det är rätt att det är rätt så bra fånga. Det är riktigt att köra ut, utan de är ju att flytta. Det är så att det finns för de där rappar, Arlinge MK.
eller två dokumentsystem i Mälardalen AB. Yeah.
Yeah.
i klass 3 Sverige 294. En röd dividend som står upp och säger emot. Vi gör ett sekundär avbrott för att publiken står alldeles för nära spåret där uppe. Det är upp till morgon hur lär man vill stå. Men det är då vi har maxtiden 5.00. Nummer 18, Håkan Eriksson, 1.53,5. Nummer 18, 1.53,5. Nummer 19, Ulf Pettersson, 1.51,5. Thank you.
Oh.
Thank you.
Thank you.
förstått för att han har inte fast med sekretär i Karlsson, men jag gör en fors igen och Thank you.
för att vara redo att ställa för Fagersta LK. Andersson 2-0-0,8 2-0-0,8